Hej och välkommen till Fox Design. Jesper Nörten heter jag. Vi står på vår utställning på Telefonplan där vi har varit nu i 7 år. Tidigare i Gamla stan, sen 80-talets slut. Vi ska titta på några av våra senaste produkter från Vila, från Focus och från Planet Lighting. Här står jag framför Cisius som är en bordsgolvarmatur från engelska Jake Dyson. Armaturen går att snurra 360 grader, den går att steglöst sänka och höja, men den går även att skjuta utåt och inåt med en väldigt snillrik finess. Armaturen har en dimmer och går steglöst att justera både uppåt och neråt, och med ett kort tryck så tänder vi och släcker vi. Vi står framför vår senaste serie Vecco, som består dels av ett lykthuvud och dels av en pollare. Lykthuvudet har en väldigt speciell kylkropp. Kylkroppen som vi ser här är identisk för både lykthuvudet och för pollaren. Och det är en integrerad del i designen, den här gjutna aluminiumkonstruktionen. Här står vi framför en armatur som heter T-Bar, som är utvecklad av Vila. T-Bar är en armatur som går att integrera i plocktak, där vi plockar bort bärverket och ersätter delar av de bärverksdelarna med en armatur som inte, alltså, den är både bärverk och samtidigt en armatur. Armaturen kan vi ha i lite olika bredder och med lite olika optik. Den vi ser här är med en mikroprisma. Men vi har även en version med linjärt raster som vi använder som wallwasher. Och vi har en tredje version med en reflektorlösning för att ge mer riktat direktljus. Här står vi framför en produkt som heter HLS. HLS står för Handrailing Lighting Systems. Och är en ledstångsbelysning från en fabrik som heter Planet Lighting i Australien. Det är en extremt liten armatur som går att integrera i ledstänger. Både i nytillverkade, men även att montera i redan befintliga ledstänger. Dioden som sitter här i armaturen är en Cree-diod. XPG2 heter den här senaste generation 4-dioden. Och har en väldigt bra verkningsgrad. Och som jag nämnde, då, livstid på ungefär 50 000 timmar när vi har ett par 70% av ljus. Tack för visat intresse och välkomna till oss på Telefonplan på Telusgången 8.